Jag tänkte fråga, vad är det som händer imorgon? Min födelsedag. Hur många år fyller du då? 5. Wow. Ska vi gå och kolla hur vad mycket mat de lagar i köket? Kom då. Det här är överdrivet. Morsan har gått loss alltså. Jag ser att du ler direkt när jag börjar filma dig själv. Kom, kolla här. Kolla här. 4 pers arbetar. Vi ska filma allt som händer. Det är klart du får se. Men jag filmar färdigt och sen så tittar vi tillsammans. Vad tycker du om det? Okej. Okay. Berätta mamma, vad ska du laga då? Massa saker. Det är färdigt redan toppen i detta. Och sen vi ska göra pirogar. Det är kött. Uff. Alltså det är svårt att få proportioner. Här är liksom en iPhone så de får se hur mycket det är. Den är helt full alltså. Den här, uff. Vad är det där? Ko? Lamm. Pirogen. Jaha. Här är ko. Hur? Vad är det, fisk? Rui. Det är rui. Nice. För hur många människor lagar du mat till? Hur många människor? 40 pers. Det är sådär, det är bara grejer på en torsdag kväll. Har du jobbat idag, eller? Ja. Du har jobbat idag också. Det är alltid det. Det är alla personer jobbar. Sen går hem och lagar middag för 40 pers. Det är lugnt, inga problem. Vi fixar. Tjena farsan. Är du glad över din dotters födelsedag? Absolut. Jag spelar in en liten video bara. Minnesvideo. Jag ska lägga den på YouTube.